Där kommer AIK nu på bred front. Johannes Pittas tillbaka mot Gudetti. Det är fint spelat. Då är det Pittas! Ett otroligt anfall hela vägen upp. Här man spelar den passningen också jättefin. Och sen det här samarbetet. Pittas, Gudetti. Och ser man också spelintelligensen hos de båda. Första gången AIK hade bollen egentligen så har man ett fantastiskt anfall. Det går snabbt. Då är det Ayari som ska kliva av. Här kommer frisparken från Bergsant Selina. Den bortre och den är bra! Värnamo lyckas undan, men här Anton Saletros kan gå på skott. Vart landar bollen hos Pitta som inte får ordning och får till något avslut. Värnamo kan ändå lyckas nicka in den. Här ser vi en bra vinkel på det hela. Sideman Hansen och Gudetti. Jay här borta som får in den där i mitten. Och det är bra gjort! Och det är klart som man gör när han missar. Jay att få in den där bollen. Fin boll här. Ja, det där är så bra gjort. Och sen kommer han inte riktigt loss. Träffar benskyddet på Victor Larsson. Aj. Wendersson lyfter in den här och hör Simon Tern. Igen mot AIK. Det är det allsvenska lagen gjort flest mål emot. Tidigare AIK-spelaren Tern så här nära att kvittera för Värnamo. Ja, det är Jay igen som ligger bakom och sen fint inspel. Jag tar tillbaka för AIK. Här Faraj. Omar Faraj kan avlossa men på block från Steinwender. Här då Björnström. Steinwender tillbaka mot Leroux. Ett inlägg in i mitten och där fanns Joel Folkeling Persson. Nära på det här inlägget från Luke Leroux. Ja, det är ett bra inspel. Sen Nästra precis bakom också kommit in. Vill man också in i box, lång och stark. Men Folkeling...